tonight. We're losing this fight. Oh, help our souls tonight. Is no. Hallå, hallå, barnsna. Välkomna till en ny avsnitt av Lego Harry Potter Year 1-4. Jag har Hermione här, jag har Harry Potter här och jag har kört. Vi kör direkt och jag continue the story. Visst, någonting här va, så jag. Ja. Och det är jul såg jag nu också. Underbart. Aww. It's Christmas time. Tror jag vet. Ja, det är den invisible cape. Invisible clock, tror jag inte va? Inte cape. Inte cape. Ha, vad roligt. Eller vi skippar inte det. Jag är ju som vanligt skippar allt, men det är liksom nu liksom walkthrough kan man kalla det, och då vill man inte skippa så här liksom, för det är viktigt. Ja, som inte vi har någon. Vem där? Man kan fortfarande se huvudet, eller kanske man inte kan. De kan ju inte se huvudet, kanske så här. Så han går in där. Vi vill alltså komma in dit, alltså okej. Okay. Yes. Select. Gå här. Åh, han är invisible. Vad jag tror vi ska göra är att vi ska... Oj, där kommer en riddare utan huvud. Jaha. Så det kan gå. Vi ska göra någon sån här... Vad heter det? Breed. Vi ska breeda något för typ den här den, för det brukar vara så konstigt spelet. Så vi måste hitta den här breeding... Åh! Oh! När man pratar om det så kommer det här. Oj, oj, oj. Jag tittar så smart att göra det här. Jag sätter på sån här igen. Det är någonting här. Någonting här. Kan flytta på den här. Ja, det kan vi. Sådär, okej. Okay. Vad jag hade tänkt på. Man lär sig av det här spelet alltså. Vi ska ha en blommanglas. Okej, okay, det är snabb potion igen. Ja. No problems. Och så... Vad är blomman? Är den där uppe? Den är där uppe. Ja, där det lyser. Där är den. Jag kan inte göra något sånt här. Nej. Ja. Inget här heller. Ja. Ja! Nej, det går inte. Kom upp på något sätt. Han här då? Åh! Det här! Okej, okay, så han gör så här på. Han går upp här. Eller, hopp, så där. Han kommer upp i den boken. Det är inte jättesmart. Hello YouTube! Säger Ypp på samma trevligt. Kan man dra upp sig själv? Kan man... Ja, och så... Sådär! Jag kom upp. Nice. Nej! Men seriöst. Ron. Why are you gonna be so stupid? Wow. Hoppa då! De här böckerna är väldigt arga kan jag säga. Men jag tycker på mig min invisible cape! Åh! Sådär. Är det där spindeln man ska ha? Nej, det är en svart spindel och det är så. Det är liksom väldigt viktigt vilken spindel det är. Okej, okay, kom igen. Upp här igen då. Håll i den här och sen hoppar vi så där. Kan vi ta av oss den här så vi blir snabbare. Här har vi den här i alla fall. Tar man upp den eller så där. Vad ska vi ha mer? Material måste det vara här ska vi se. Att... Jag hör någonting bakom det här. Oh, oj. Yeah. Spindeln här också. Ska vara en sån här. Ja, det är bara att ta den. Sådär. Oj, jag droppar blomman. Vänta. Oj, oj.
Boom. Visible cape igen, sådär. Skriver upp och hämtar blomman. Sen varför tar glassen? Det är en bra fråga liksom för att... Nej! Wrong. Sådär. Det är en bra grej, för varför har man tagit glass här liksom? Blopp. Nu då den här glassen alltså. Det är ju lite klurigare. Jag ser, finns det en glass där uppe? Där är någon vägg. Det kan jag se. Nej! Jag följde efter mig hela vägen och... Skalar ingen HP för den regenerar ganska snabbt. Jag tror vi ska upp dit igen, för det är enda vägen att komma upp på en sån här ställe, det är den vägen, så vi får gå dit. Och hitta vår väg över till andra sidan, tror jag. Sådär. Pressen, här har vi något. Här. Oj, jag såg grejer växer här, det är ju underbart. Jag såg en väg upp nu, känns det som, va? Ja, det har vi. Eller? Nej, det har vi inte alls gjort. Det borde vara det, eller? Nähä. Kan vi sätta på oss vår cape igen och så gå upp? Jag lockar ner hela tiden, det här är så jobbigt alltså. Det här är riktigt jobbigt. Ja. Där, jag ser något där bakom. Det är glassen. Glassen är där bakom. Vi behöver en annan spel. Den här kanske. Nej. Någonting är det nu, det vi ska få tag i, tror jag alltså. Och något mer här. Hoppa. Nu ska vi alltså upp hit. Get away. Vi ska alltså upp hit och sen. Visible cape på igen. Kom, nu får vi tänka lite mer liksom. Tänka. Vi måste upp på andra sidan. Det är enda vägen, tror jag faktiskt. Någonting med den här gubben? Nej. Jo, här kommer det. Vi bygger en platta på honom också. Ja, clever. Så va? Och sen, eller vad gör han nu? Det här. Ja, Ron. Ja, Ron höll upp den här för mig. Vad snäll han är. Det kallar jag kompis alltså. Så håller upp en bok för så man kan gå på den boken. Sen hoppar på andra böcker. Okej. Den här lilla... Oj. Oj, jävlar, cool fågel. Okej, jag vet inte vad den fågeln gjorde. Men... Hur den fågeln drog in i det nätet där alltså. Kan vi klara att hoppa upp här innan vi tar oss? Ja, det kan vi. Nej, det kan vi inte, för den fågeln... Böcker kan tydligen hoppa jättehögt av någon konstig anledning.
Den här världen, alltså den är ju helt... Jag vet inte vad jag ska kalla den. Den är konstig. Upp här igen då. Sådär. Det var lite magic. Upp. Upp där. Här. Nej. Vad slagt den här fågeln av? Den bara... Hjälp mig Ron. Öppna boken, tack. Nej, jag rull. Boop! Bounce, bounce, bounce. Här har vi något. Nej. Här har vi något, ska vi se. Ja! Vi tänder eld på skiten och vi är inne. Här är vår glass, där var den. Men ta glassen. Sådär. Nu drar vi från. Det här tog mig runt typ, jag vet inte, för lång tid i alla fall. Sådär, kom det från. What the fuck? Eller han går fram och tillbaka där. På med capen igen. Sådär. Men va? Vad gör han nu på mig? Han våldtar mig. Fan. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag vet inte vad jag ska göra alltså. Sådär. The cape is on. Nu ska vi se här. Där är en nyckel, ser vi va? Mm. Vi ska lite kodlås här, eller hur? Vad ska den vara? Den ska vara där. Och den sista gröna. Nu har vi den. Här har vi den gröna. Ja, vi tar upp den bara. Släpper den. Där släpper den. De verkar inte också, vi är så tysta. Vi är så tysta verkligen. Ron, din lilla råtta kommer enkelt inte hjälp här. Din enda bra power att du kan bli råtta. Nej, råtta kan inte gå in där. Då måste vi fixa det här. Kronan brukar. Sådär. Oj. Ja, det var under det vi gick upp dit ens. Jag ser upp här kanske. Nej. Ja, jag tror vi ska flytta på den här, det känns det som alltså. Eller ska jag lossa lite så jag kan det. Thank you.
Här har vi något. Nej, inte dig. Eller så gör man så. Easy peasy. Här är den där konstiga hästen igen. Man kan gå igenom för den är väldigt spooky. Vi ska nog använda, ska vi säga, den här. Och ta oss igenom här, va? Kommer det vart här inne, va? Nej. Fast ett spöke går ut. Jag tror det här spöket kan hjälpa oss alltså. Hej! Du vill liksom komma in där, kan du... Nähä. Ska man ta fram på den eller? Vill hon ha något eller? Jag fattar inte. Den här måste ju vara till någonting alltså, känns det som. Hon vinkar. Där har hon. Ah, ever. Och nu är det en spegel. What the fuck? Ah, hans föräldrar. Dumbledore, it's time to go to bed. Time to go to bed. Och nu ska han titta igenom den här spegeln, vad händer då? Level completed, free playing unlocked. Hur mycket tjänar vi? 23%, det var inte så mycket. Men det gör ingenting. Tal. Oh, vi är ganska 131 miljoner tror jag. Eller 131 000 kanske, jag vet inte. Ja, men tack så mycket för att du tittade på avsnittet. Jag använder Nvidia Shadowplay istället för Fraps på det här istället. Eller... Oj, jag är trött. Jag använder Nvidia Shadowplay. Jag hoppas det här blir bättre än Fraps och Fraps suger. Så tack så mycket för att du tittat. Glöm inte att likea videon. Subscriba gärna. Vill ni se sån här? Vill ni se mer Minecraft? Bara give me the love. Hejdå. Suck on my bazooka.